Den är en fucking tank. Vill inte att den ska... Oh, den är stor som fan! Jävlar i helvete! Den är stor! Då var det dags igen. Ut på äventyr, vi ska fånga abborre. Ja. Fånga abborre? Ja, vi är ute på en sjö där vi vet ska finnas mycket stora abborre. Så vi ska se om vi kan fånga något. Kul! Häng med! Ha det så trevligt! Lean back! Poppa popcorn! Kolla på! Och efter filmen så kan ni dra ut och fiska själva, för nu är det prime season för abborre. Det är ganska fint att kunna komma ut på en sån här sommarkväll. Liksom i shorts och t-shirt upp utan att frysa ihjäl. Så ut och fiska med! Är det okej om jag börjar, Gavin? Kör hårt, Erik. Tack så mycket, det var snällt. Ett, två, tre fiskar. Där ja. Nice. Bra, det är fisk. Ja, det är en dålig kille faktiskt. Oj, nej, den släppte. Ja, jag körde den vidare. Ja, såg det inte. Nej. Först andra kastet eller? Tredje kastet. Vad är det för vet du kör? Jag kör... Katta! Oh, där. Ah, där har han. Nu! Visst, direkt! Har du fisk på en gång? Ja. What? Nu kör vi! Du, den här är schysst faktiskt. Är du med? Ska du vara beredd med hål eller? Ja, jag vet, var med hål. Var med hål. Du lägger hålen där framme kanske. Liksom så han ligger över motorn här. Min kändes också ganska tung när jag tappar nu. Ja du, den är fin. Den är jättefin abborre. Den är jättefin abborre. Åh, oh, det är jättefin! Åh, oh, nej! Nej, då tar den, Erik! Oh, det är en fin start! Ska vi dunka ner dem i? Ja, fan. Fan, bra krokad den är. Exakt så här ska det se ut. Fy fan, vad fint. Ska vi se om jag kan få en till. För alltså, den jag tappar nu, den var också tung. Första. In live-wellen. Wow. Första kastet. Nu spallar den här jackan på. Jättefina var det. Så kan vi simma tillbaka. Bra one. Ja, det där känns bra. Nu vill jag ha mer. Jajamän! Ja, det har jag. Åh, den är fin också, den är fin. Jag tänker en liten gädda där. En gäddjävel. En liten gädda där. Jag trodde det var en stor fet abborre. Så, hej då, slemmis. Bra hugg. Det var kul. Fel fisk. Där ja, åh den är tung! Den är tung! Åh, oh, det där är riktig abborrkrik. Den här är betydligt tyngre. Åh, oh, det där är ordentliga gung alltså. Hör sig. Dags att byta kanske då. Wow! Åh, den här är stor. Nej, inte bara pumpa upp kan jag säga. Nej. Oh, det... jävlar, vilka shakes alltså. Wow, okej, nu måste jag fan vara med här. Nu är det... Jag vill ju se. Ja. Den vill inte riktigt... Den vill inte riktigt komma upp hela vägen. Där. Oh my god, den är stor! Den är skitstor! Oh my god. Kom igen då. Den är en fucking tank. Vill inte att den ska. Oh jävlar. Den är stor som fan. Jävlar i helvete. Den är stor. Och så släpper den i hoven. Den släpper i hoven. Den är på. Åh fan. Åh fy fan, vilken abborre. Fy fan. Åh, den här är så stor. Vad ska man säga till pappa nu då? Det här är fan i bassklass. Åh jävlar, vilken abborre. I men då Ja, för fan, det är en PB va? Det här är fan... Jävlar, vilken fisk! Fy fan, vilken abborre!
Åh, i helvete! Jävlar! Wow, alltså vad? Helt sinnessjukt här. Ja, Iman är helt bra. Får man kolla hur... Och fy fan, men grattis här, alltså. Men det vill jag inte... Alltså, det är helt sjukt. Du har kollat på så här bara. Du får inte ens plats i tanken liksom. Alltså, det är så... Ah! Det är så snuskigt stor. Åh, jag är så glad. Jag är så jävla glad här. Noll. Är det nollat? Japp. Här kommer kameraket. Åh, det här är fan PV. Är det? 1350. Ja. En sån snuskig stor fisk alltså. Det där gapet, alltså. Den här har... Det är många mörtar och löjer. Kräfter kanske. Som försätter lägga till den här mumsbiten. Alltså den är ju... Den är högre än vad man mäter kameran. Ta ett kort ihop med. Ja, den är fan 48. 48? Ja. 1350. 48 centimeter. Vilken jävla fisk! Här ska gammel morfar eller vad det nu är för sina tillbaka. Alltså, se hur stor den är. Alltså, det är helt... Det här är ju alltså en abborre i bäsklass. Bäsklass! Catch. En polis. Hej då kompis och tack. Fy fan. Vad en spännande dag det där. Eller spännande eftermiddag. Kväll, jag vet inte. PV på abborre, 1350 gram. 48 centimeter. Riktigt coolt faktiskt. Det var en riktig jävla bäst. Vi får se om jag kan få någonting nu på sista kastet.